min skola Ålands Lyceum. Här tillbringar jag cirka 8 timmar varje dag. Förutom lektioner har vi även mycket håltimmar. Här är jag och min kompis Julia och besöker Ålands hotell och restaurangskola på håltimmen. Där fick vi mat och det var rätt gott. Här ligger jag och sover på skolans bänk. Det kan man också göra. Ibland låtsas jag vara produktiv och gör läxor. Här hjälper Julia mig. Vad ska det här bli? Efter den 22 september 2015 blev ingen håltimme sig lik. Då kom Leif till världen. Leif är en vattenkokare som köptes på Clas Ohlson för 10 euro. Han var en investering, för nu kan vi göra snabbkaffe. Vi har en delad vårdnad över honom och för att finansiera kaffet har vi ett aktivt samarbete. Så här kan det gå till. Här köper Julia kaffe och här köper jag kakor. Här är mina studentbetyg. Laudator, det vill säga högsta betyg i alla ämnen. Tack vare Leif. Sure.